Här ute på den amerikanska prärien, en bit utanför staden Boise, ligger delstaten Idahos största fängelse. En av de över 2000 fångarna är den djupt troende 31-årige Kevin Sloniker. I do pray daily for my victims and for their families. They recover, get better. And I do hope for their full recovery. Här ska han sitta livet ut om inte en så kallad frigivningsnämnd benådar honom. Och första gången den frågan kan komma upp på deras bord är om 33 år, i april 2050. Vår historia handlar inte om hans straff är rättvist eller inte, eller hur han behandlas innanför stängslen, utan vad hans kyrka, FSSPX, och deras präster gjorde, eller snarare inte gjorde, för att förhindra det som hände. Most of the boys were from church. So Mr. Sloniker, you took advantage of kids in an environment that should have been safe. I think it was unfortunate all the way around. It's a horrible thing. I expected that church, my church, to protect me. That's what I was taught that the church was there for. And I think that they failed me and my children. In particular, our priests failed me and my sons. Ikväll så fortsätter vi våran granskning av det katolska prästbrödraskapet FSSPX, som med lögner och tystnad skyddar präster som begått sexuella övergrepp på barn. Nu är de återigen på väg att bli en del av den katolska kyrkan. Och det är ingen mindre än påven själv, Franciscus, som ju är känd för nolltolerans mot sexuella övergrepp, som stödjer dem. Vad säger då den svenska katolska biskopen om det här? Vi ska börja med en kort återblick från förra veckan. Här uppe i de franska alperna ligger SSPX så kallade gyllene fängelse. Hit skickade ledningen de präster som varit olydiga, oregeliga eller utsatt barn för sexuella övergrepp. Il a remonté sa main le long de ma cuisse et il m'a touché le sexe, voilà. Donc je me suis pas enfui, mais j'étais comme une statue, comme pétrifié, comme paralysé, voilà. Han gav oss bevis för vad som hände honom som 11-åring inom prästbrödraskapet. Brev och dokument från SSPX egna kyrkliga rättegångar. Och dessutom hemliga ljudupptagningar. C'est une faiblesse qui a été fugitive et que j'ai regretté de tout mon cœur et qui me pèse évidemment autant que vous pouvez l'imaginer. Uppgifter som tog oss till SSPX absoluta toppskikt och vidare ända in i Vatikanen. En sluten värld där vi möttes av lögner, tystnad och stängda dörrar. We'll call the police if necessary for stalking. Can we speak to Bishop Williamson, please? S'il vous plaît, vous sortez de la maison. Mais vous savez... You can't use this camera. Why did you let him continue work as a priest? You know he worked with children. Vi kunde visa hur SSPX med tystnad och lögner skyddar prästerna och brödraskapet på offrens bekostnad. Präster som fortfarande idag är verksamma bland barn. Choquant, évidemment. Irresponsable. Ça fait peur, vraiment, oui. On se dit que combien de temps ça va encore continuer, ces histoires. C'est un scandale qui dure depuis 35 ans. Ouais. Ledningen för prästbrödraskapet och biskop Filej skriver i ett brev till oss att övergreppen ligger långt tillbaka i tiden och man har gjort upp med sitt mörka förflutna. Frågan är då, är detta sant? Våra reportrar åkte till USA. Vi är i Post Falls vintern 2017. En liten stad med runt 30 000 invånare i norra Idaho.
Här jobbar de flesta i skogs- eller träindustrin och i princip alla tillhör någon av de över 20 olika kyrkorna på orten. Här har också det konservativa prästbrödraskapet FSSPX ett av sina starka fästen i USA. I kvarteret längs motorvägen Interstate 90 som delar samhället i 2 delar ligger deras kyrka, prästernas bostäder och dessutom pojkskolan Immaculate Conception Academy. After all this, what is your relationship to the church today? I am still a Catholic. I'm not blaming God for this, so I'm not going to take it against the church. I still need the church for my sacraments, so I'm still going to go and do what's right by God. But I'm not going to seek counsel from them, and I'm not going to force my boys to either, and I'm not going to let them go to the boys' school because I don't trust it. Det är med sorg i rösten hon anklagar prästerna för vad som hänt hennes 2 pojkar. Hon litar inte längre på den kyrka hon levt med och sett upp till i hela sitt liv. Och menar att det hennes söner utsattes för kunde förhindrats. På samma sätt som Angela hade också Kevin Sloniker och hans familj starka band till SSPX församling i Post Falls. Han växte upp långt ute på landsbygden men började redan i tonåren arbeta för kyrkan med barn och ungdomar. Under flera år bland annat med deras sommarläger. Kevin var omtyckt av präster och församlingsmedlemmar och blev som 20-åring antagen till SSPX prästseminarium i Minnesota. He went there for a time to try and become a priest, and that for some reason or another, some personal reasons, it didn't work for him, and he decided he didn't want to do that. Did he speak about his time at the seminary? Only to use it as a tool to convince me that he was a good person. Okay. To gain my trust, so that I would be willing to allow him to take my children out of my sight and out of my protection. So that I felt comfortable leaving him with them. To gain my trust, he used it as a tool of knowledge. Do you think that Kevin Sloniker used his role in the church to be able to get to these boys? Yes. Not only your boys? Oh yes, he told them, he used it as a fear mechanism that I know what I'm doing because I've been to the seminary. You can trust me. That's how he convinced them not to tell me, as far as what my boys were telling me. And church volunteer, but police say he is also a child rapist with a trail of victims dating back years. 30-year-old Kevin Sloniker was arrested in Wisconsin in September, brought back to Idaho to face several charges, including child rape. KXY4's John Hendricks working for you for our North Idaho newsroom tonight. And John, Sloniker has admitted to some of these charges? He did, Nadine. In court documents, investigators write that on October 9th, Sloniker admitted to fondling 9 boys and raping one of them over a 10-year period. Now, some of his victims coming from a church camp in Post Falls, where he was a counselor. Little emotion moved across 30-year-old Kevin Sloniker's face as he entered a courtroom in Kootenai County this afternoon. He's charged with abusing young boys in both Idaho and Washington over the last decade. Court documents reveal one of the victims claimed there were 60 separate incidents spanning over a 6-year period. När vi ställer frågor till SSPX ledning om fallet Sloniker slår de i sina svar fast 3 saker. 1. Att han lämnade församlingen för länge sedan. 2. Att han till slut självmant gick till polisen och erkände sina brott. Och 3. Att deras präster aldrig fick kännedom om något brottsligt innan erkännandet.
Men vi lyckas få tillgång till hela den omfattande polisutredningen och ser att inget av det ledningen för FSSPX påstår stämmer. Angela bor med sin familj någon mil utanför Post Falls. När vi träffar henne är det första gången hon berättar för någon utomstående om kyrkan och vad som hände hennes 2 söner som då var 11 och 13 år gamla. Mardrömmen började för 2 år sedan. Hon hade under en tid anat att något inte stod rätt till. Men pojkarna sa inget och hon förstod inte vad det var som pågick. Men så plötsligt en dag börjar de berätta. My heart dropped to my toes. I started to cry. And I looked at my son and I said, what you have done is incredibly brave. It took an incredible amount of strength. I knew it, but I needed you to say something. And now I can fix it. And we just sat there crying. And what did you do after that? I called the police immediately. What did you tell them? That they were hurting my children and that they needed to be stopped and to go get them. Och det hennes pojkar berättar ska bli början på en fruktansvärd historia som skakat om det lilla samhället Post Falls. Så småningom uppdagas att minst 7 barn under nästan 10 års tid utsatts för grova sexuella övergrepp av Kevin Sloniker. It was tragic for the victims. It was tragic for the families of the victims. It was tragic for Kevin's family, and it was tragic for Kevin. I think it was unfortunate all the way around. It's a horrible thing. Michael Palmer är Kevin Slonikers försvarsadvokat och berättar att efter några månader i häkte erkände han sina brott. Så uppgiften blev att försöka få domaren att förstå hans bakgrund och ta hänsyn till den i domen. He wasn't the youngest, but close to the youngest of around a dozen children, and I don't recall exactly how many at this point. They were living in a very rural area, so he was very isolated. He was homeschooled, so he didn't have access to socialization with other children which one normally would get to play with and see on a more frequent basis. So his entire life as a child growing up was just that with his siblings. Even when he attended church on Sundays, they would attend the church service and then come home. His father was gone most of the time, not because he'd abandoned the family, but because he worked very long hours. They were very low income. His mother had health problems, and so, which I think developed early on in his childhood, so wasn't able to be his primary caregiver. So it really kind of fell to some of his older siblings, brothers and sisters, to take care of him when he was a small child. And there was evidence that there was sexual abuse that occurred from some of the older children, or at the very least we could call it sexual experimentation, but I think we could easily call it abuse. But what he did was still monstrous. Yes. The end result of it was definitely monstrous. År 2003 började Kevin Sloniker arbeta med barn och ungdomar i FSSPX församling i Post Falls. Han arbetade med kyrkans sommarläger och höll i utbildning för blivande korgossar. Och 2 år senare antogs han till deras prästseminarium i Minnesota. I polisutredningen hittar vi en märklig uppgift. 2005, under sin tid på skolan, försöker han vid ett tillfälle att omskära sig själv.
Han läggs in på sjukhus och efter det bedöms han av skolledningen vara mentalt instabil. Man beslutar att Kevin Sloniker måste avbryta sin utbildning och han återvänder hem. Men i Post Falls får ingen reda på vad som hänt på prästseminariet, utan han återupptar sitt arbete med barn och ungdomar i församlingen, som om ingenting hänt. Och det är nu övergreppen börjar. Så här beskriver domaren Cynthia Meyer under rättegången de brott barnen utsattes för. Count 1 involved conduct with a 14-year-old over a period of several months in 2014. Count 2 alleged conduct with an 11-year-old over several months during 2015. Count 3 alleged conduct with, said 14-year-old, but the conduct was alleged over a period of, it looks like about 3.5 years from 2012 to 2015. Count 4 involved a 9-year-old with a single allegation of conduct. Count 5 involved an 8-year-old with conduct occurring during 2005. Count 6 involved a 10 to 12-year-old with conduct occurring from 2007 to 2010. And count 7 involved a youngster who was 11 and 13 years old, one person, but the conduct was alleged to have occurred in 2006 and or 2010. The conduct was manual to genital touching. It included oral to genital contact. It included genital to anal contact. And the defendant pled guilty to each count. Och när Kevin Sloniker själv får ordet i rättssalen innan domen faller säger han att han ber för sina offer. Your Honor, I'm sorry for every one of my offenses. It is involved. I put myself through that. I understand that now. And I do pray daily for my victims and for their families. They recover, get better. And I do hope for their full recovery. I take full responsibility for my actions. I am not proud of a single one of them. I'm ashamed of myself. Thank you, Your Honor. Thank you. Han dömdes till livstidsfängelse med möjlighet att friges efter tidigast 35 år. Och han avtjänar sitt straff här bland 2000 andra fångar på Idaho State Correctional Center, 60 mil hemifrån. Två av dem som utsattes var Angelas söner. Kevin Sloniker tog med dem i sin bil till det här huset i utkanten av stan och förgrep sig på dem. Till sin mamma har pojkarna berättat att det ska ha skett vid 9 olika tillfällen. Angela menar att kyrkan tidigt fick varningstecken på att allt inte stod rätt till. I mean, I'm not smart. I don't consider myself particularly strong. Why is it that I was the only one that could see that? When obviously the church saw it before I did. How come no one stopped it? No one stopped it. It was there. They knew. People knew. But are you sure that the priests actually knew? Oh, yes. Before my boys said something to me, I asked the priest, what should I do? The advice I was given was to do nothing because I had no concrete, substantial evidence to go on. I can't just sit there and say this is happening if I don't have any fact to back it up. Their excuse was they couldn't do it because they had no facts to back it up. What kind of a fact did you need was my question. What facts did you need? Did you need
Kevin to come forward in broad daylight and say, look, everybody, I'm violating these boys. So what? What are you gonna do? När vi går igenom polisutredningen ser vi hur offer och församlingsmedlemmar berättar att de pratat med prästerna om sina misstankar kring Kevin Sloniker. En mamma vittnar om att hon höll sina barn borta från honom eftersom hon var övertygad om att han utsatte barn för övergrepp. Och det hade hon och hennes pappa berättat för 2 av prästerna. Och ryktena började gå i församlingen. Many rumors. Rumors among the parishioners? Family members in the church. It was talked about in the church? Yes. It was not. It was a very open thing that people knew that there was something there that was not right. And it was in more than just one brother. And it was in the boys. And it involved boys. Other boys. The rumor was very clear. Was it about sexual abuse? Yes. Ett annat viktigt vittnesmål i polisutredningen är från ett av Kevin Slonikers offer 2006. Det är året efter att han bedömts vara mentalt instabil och tvingats lämna prästseminariet. Det är då, när han återupptagit sitt arbete med barn och unga i Post Falls, som han utnyttjar en 12-årig pojke i ett hus långt ute på landsbygden. Pojken berättar detaljerat för polisen om de grova sexuella övergreppen, där Kevin Sloniker till och med ska ha använt en piska. Man berättar också för polisen att en av FSSPX präster fick reda på vad som hänt. Att han, citat, varit naken och utsatts för fysiskt våld av Kevin. När vi ställer frågor till FSSPX ledning ger de en helt annan bild av vad som hänt. Kevin Sloniker skulle bara haft vad man kallar, citat, gränslösa lekar. Som till exempel kuddkrig och där de sprungit omkring och lekt i bara underkläderna. Allvarligare än så var det inte enligt kyrkan. Men den sammantagna bilden av polisutredningen är otvetydig. Prästerna fick en mängd varningssignaler om allvarliga händelser, men agerade inte. I expected that church, my church, to protect me. That's what I was taught that the church was there for. Why do you think the priests did nothing? They were too scared, or they were trying to protect the church, or I don't know. I am trying to answer that question too, and I don't know why no one stopped it before me. I don't know. I wish that they had. And I think that they failed me and my children. In particular, our priests failed me and my sons. En som otaliga gånger sett hur kyrkan i första hand skyddar sig själv och prästerna är Mary Dispenza i Seattle. Hon är aktiv i SNAP, USAs största organisation för att stödja och hjälpa offer inom katolska kyrkan. Som 7-åring blev hon själv utnyttjad av sin präst. I went into the second grade and I was 7 years old, and very much at that young age in love with God and Mary and Jesus and my guardian angel and all those different things. And then one lunchtime in the second grade, and I'm 7, I went looking for my mom because she would stay around and help in the rectory till the end of the school day. And I wandered into the school auditorium. And it was dark, and I could hear a machine going, and a light coming from it, and a big picture. And it was a movie, but I don't know then if I knew what it was. But the sound of the projector, excuse me, kept drawing me. So as I got closer and closer to it, there was the parish priest, and he motioned me to sit on his lap.
And I did, because he was father, and why would I not? And I was just fascinated also with the projector, excuse me, the wheels going round and round, and I'm on his lap and I'm seeing this projector, and it's like, wow, this is something. And then he put his hands under my uniform skirt and under my panties, and he put his fingers in me. And, you know, I think, and have been asked, well, how long? And for me, it seemed like 15 minutes, and I'm aware of everything just blanked out. The movie, everything just stopped. And the name of my book is Split, because I believe at that time, I really did. I just left part of me here, part of me here. And then he walked me to the back of the auditorium, left me, and he just left. And I do remember there were these 2 little bathrooms there. And I went in and washed my hands and washed my hands and washed my hands. And I think in my own small way, I thought I was getting clean. Even at 7, I knew something very bad and wrong had happened. Själv fick hon efter många decennier rätt mot kyrkan, trots att man länge försökte mörklägga vad som hänt. Och enda sättet att komma till rätta med problemen i kyrkan, menar hon, är att bryta tystnaden och slutenheten. If they had an open, accountable organization, they would expose and expose and expose and expose their brother priests until they were rid of them. But they do the opposite. They cover up, they cover up, they cover up, they cover up. And there are probably a lot of reasons. I only can hazard my own, offer my own ideas. I think it's about preserving the good name of the FSSPX, of the Catholic Church, putting that over and above harm, crimes, and all the rest committed by their brother priests and the leaders of the organizations in the Catholic Church, all the bishops. And what does this do to the victims and the families of the victims? Well, it breaks their hearts, very simply, and it destroys lives. I'm 76, and since age 7, I've worked with impact of sexual abuse in my life. Even now, I struggle with issues in intimacy. I get close, pull back, close, pull back. So we, victims, survivors, never recover totally. The survivors suffer greatly when the church that they loved, in some cases still do, in many cases they don't anymore, hurt them and then deny that. And in that denial, it really implies they're lying. They're making this up. It's not true. I fallet Kevin Sloniker hävdar SSPX också att han redan 2006, efter det de menar bara var ett kuddkrig, inte längre fick arbeta med barn och ungdomar och lämnade församlingen. De sista åren innan han arresterades arbetade han som lastbilschaufför och var bortrest långa perioder från Post Falls. Men i polisutredningen hittar vi uppgifter att han så sent som 2013 träffat ett offer via kyrkans pojkskola. Och domaren slår i rätten fast att Kevin Sloniker använt kyrkan för att kontakta sina offer. Most of the boys were from church. So Mr. Sloniker, you took advantage of kids in an environment that should have been safe and free from those who would manipulate and hurt them. The abuse took place over a period of 9 to 10 years, and as indicated, the victims' ages ranged from 8 or 9 years old up to 16 or 17 years old.
But Mr. Sloniker, in truth, these boys will be affected for the rest of their lives. They will suffer humiliation, fear, guilt, self-loathing, and conflict. This is something that will truly affect them forever. Så FSSPX påstående att Kevin Sloniker lämnade församlingen i Post Falls redan 2006 stämmer inte. Och deras påstående att prästerna aldrig fick kännedom om något brottsligt stämmer heller inte det med polisens utredning. Den sista punkten i de svar vi får från kyrkans ledning, att han till slut självmant gick till polisen och erkände sina brott, är inte heller det sant. Michael Palmer berättar att Kevin Sloniker efterlystes och greps efter det att Angela gått till polisen. He was arrested after an investigation began. I believe it was the Post Falls Police Department had a allegation made by the mother of a boy who, again, there was enough here that I don't recall. I'm going to say he was probably in his 11 to 13 age range, I think, who had spent the night at the home Kevin was residing in. I polisens rapport står det beskrivet hur Kevin Sloniker är efterlyst och grips i sin lastbil sent på natten den 14 september 2015 i den lilla orten Menominee i Wisconsin, 230 mil hemifrån. Så FSSPX påstående att han självmant gick till polisen och erkände stämmer inte heller det. From that, ultimately they arrested him. And then I think their investigation grew as they interviewed more people and more information came to light. So he did not turn himself in. He was arrested by the police. Correct. Och Michael Palmer påminner om att präster och kyrkan måste gå till polisen om man får kännedom om misstänkta övergrepp mot barn. If there was a disclosure made and there was a credible or at least reasonable view of that it could be true, then there would have been an obligation to report that to the proper authorities. Under Idaho law, there is a mandatory duty to report to the appropriate authorities, whether it be Child Protection Services or law enforcement, allegations of child abuse. And that applies to anyone. Men från FSSPX slutna värld hörde ingen av sig till polisen och övergreppen pågick i nästan 10 år. För prästerna såg inget, hörde inget och visste inget. It says here, prior to Mr. Sloniker's confession to the police, the priests in Post Falls were never informed of any... That is an incorrect statement. That is an incorrect statement. How are you so sure? My dad went and spoke to them. He cannot speak for himself, but I do know that it happened. Those conversations happened. My sister spoke to them. So the problem was known, obviously. So this statement is not correct? It's too obvious for it to be correct. It's too obvious. That is an absolute incorrect statement. We who grew up in the Catholic Church were told, go to Father. Go to Father. Father will solve everything. So instead of going immediately to the civil criminals system or the police, we do what we learned. We go to Father. And that's a part of the reason the secrecy continues, because Father, they go to Father, and Father either minimizes the situation or says, I'll take care of it. And as a good Catholic, you leave believing, I did the right thing. I told Father he's going to take care of it. Well, he doesn't. And the abuser goes on. And this is what happened in Sloniker's case. People did come forward. They did their best. No one listened to them. And as a result, Sloniker was able to molest more children. After all this, what kind of help have you got from the church? None. Nothing? None.
Have they talked to you or to your boys? No. So it's kind of a difficult position to be in as a Catholic and as a mother raising Catholics. Den nuvarande påven Franciscus, som nyligen var på besök i Sverige, är känd för att vara en modern påve som verkligen vill göra upp med alla skandalhistorier som förföljt den katolska kyrkan. Ändå är det just han, och det visar brev som Uppdrag granskning kan presentera, som vill ge FSSPX en hjälpande hand. Och mycket troligt är att han inom en snar framtid kommer att välkomna dem in i den katolska kyrkan. Året är 2009. Det började som en granskning av det konservativa prästbrödraskapet SSPX kopplingar till högerextremism som ledde fram till en osannolik intervju med deras biskop Richard Williamson. I believe that the historical evidence is hugely against 6 million Jews having been deliberately gassed in gas chambers as a deliberate policy of Adolf Hitler. But you say not one Jew was killed? In gas chambers. So there was no gas chambers? I believe there were no gas chambers, yes. Biskopens förintelseförnekande utlöste en allvarlig kris för Vatikanen och den dåvarande påven Benedictus den 16. Och det blev en världsnyhet. I believe there were no gas chambers. Richard Williamson gives an interview to Swedish television. The Vatican has been forced to issue a controversial... And the Vatican is ordering Bishop Richard Williamson he believed only 300,000 Jews died in World War. Très attendu du pape suite aux déclarations de Richard Williamson. Denial of the Holocaust. Wortwechsel. Die Hintergründe des Interviews aus Schweden. Det blev också en internationell politisk fråga. Es geht hier darum, dass von Seiten des Papstes und des Vatikans sehr eindeutig klargestellt wird, dass es hier keine Leugnung geben kann und dass es einen positiven Umgang natürlich mit dem Judentum insgesamt geben muss. En av påvens kardinaler, Walter Kasper, var den som fick uppdraget att hantera krisen mellan katolska kyrkan och de judiska företrädarna. I could play down things very in a short time with those in New York, with these big organizations, and also with the great rabbinate in Jerusalem. There was a little bit more difficult because, of course, they are also under pressure, and in Jerusalem it's very sensitive. But I think I succeeded to play it a little bit down and to build up new trust. But still, this has been described as the most serious conflict between the Catholic Church and the Jewish community in modern times. Of course it is. That's understandable because the Holocaust is such an event for the Jews. It's important for Jewish identity today. Kritiken var hård mot SSPX och biskop Williamson. Till och med dåvarande påven Benedictus den 16 fördömde hans uttalanden. It is beyond question that any denial or minimization of this terrible crime is intolerable and altogether unacceptable. Recently, in a public audience, I reaffirmed that Shoah must be a warning for all against forgetfulness, denial or reductionism. Men bakom kulisserna skulle en av påvens kardinaler gå emot sin egen ledare och kyrka för att hjälpa SSPX efter skandalen. Månaderna efter det som kom att kallas Williamson-affären synas SSPX politiska kopplingar världen över. Med en mängd olika avslöjanden om antisemitism och högerextremism som följd. Huvudpersonen själv, biskop Williamson,
låste under tumultet in sig på Brödraskapets prästseminarium utanför Buenos Aires i Argentina, där han var rektor. Protesterna var massiva och snart blev det en fråga på högsta politiska nivå. Hoy se concretó que el Ministerio del Interior firmó a pedido del Instituto Nacional contra Discriminación la revocatoria de la residencia permanente de Williamson. Den argentinska regeringen drar nu in biskopens visum och han tvingas hastigt lämna landet. Anímese, Williamson. Hágase cargo. Han återvänder till England och bosätter sig här på FSSPX huvudkontor i London. Så småningom blir det tyst kring Williamson och prästbrödraskapet. Men genom åren har det i det tysta ändå pågått förhandlingar mellan Vatikanen och FSSPX. Och förra året tog det fart. Påve Franciscus och hans närmaste män har vid flera tillfällen senaste året träffat FSSPX ledning i Vatikanen. Monica Hergelegiu är doktor i kyrkorätt på universitetet i tyska Tübingen och hon har följt förhandlingarna. Of course, these discussions get more and more intensive because I imagine that, like every other pope, he would like to integrate some split groups into the Roman Catholic Church. Många i den katolska världen ställer sig nu frågan varför. Varför är det så viktigt för den till synes moderna och progressiva påven Franciscus att införliva det ultrakonservativa prästbrödraskapet i kyrkan? Because the Catholic Church understands itself as of a church representing the truth of the faith of Jesus Christ. Of course, in the time in which several groups get separated from the church and we hear that the number of believers are falling down and that there are less people in the Western world interested in Catholic faith, he would like to integrate a group which seems to have a vivid pastoral life. I ett av sina påvliga brev skriver Franciscus att I trust that in the near future solutions may be found to recover full communion with the priests and superiors of the fraternity. Och nu väntar man bara på resultatet. Att påven formellt fullt ut accepterar den ultrakonservativa världsomspännande rörelsen och tar in dem i kyrkans värme. There have been a lot of discussions, a lot of declarations, a lot of suggestions. I mean, the only concrete step was the granting of the authority of administering the sacraments of reconciliation and anointing of the sick. I mean, this is a real step. Otherwise, all that we hear about is our declarations and discussion on the doctrinal nature of Second Vatican Council, on the interpretation of several documents of the Second Vatican Council, and we hear also about the possibility of having some sort of administrative entity, like a personal prelature. Det handlar om kyrkojuridiska teknikaliteter och diplomati på högsta nivå, men framförallt om påvens goda vilja. Och den tycks till och med FSSPX högsta ledare, biskop Bernard Felley, förvånad över. Så här sa han på en konferens i Washington för ett drygt år sedan. There's absolutely no doubt that he has involved himself very personally in our case. He knows us from close, and the way he behaves obliges us to think that he has sympathy, which seems contradictory with the blame. I cannot explain more than that.
I really expected the condemnation, and then it's the contrary which is happening. En förklaring menar biskop Felay är påvens historia i Argentina. I may explain a little bit. It comes from Argentina. He knows us from Argentina. Det var där som påven knöt starka band till SSPX. Då hette han kardinal Bergoglio och kom till undsättning när prästbrödraskapet drabbades av allvarliga problem efter Williamson-affären. Den före detta chefen på religionssekretariatet, Guillermo Oliveri, berättar hur fallet med biskop Williamson hamnade på hans bord. Me puse a pensar, la verdad, digo, ¿por dónde entró él? ¿Cómo entró? Y la verdad que el tipo, digamos, en realidad lo que utilizamos, argumento discutible, pero es que el tipo mintió los datos cuando ingresa. Tenés que armar una declaración jurada. Bueno, no dijo todo lo que tenía que, no contó todo. Y bueno, ese fue un poco el argumento, más lo he dicho público, el argumento de la Dirección de Migración y Ministerio Interior para pedirle que se vaya del país, por supuesto, para revocarle la visa. Oliveri fann att SSPX hade registrerat sig på ett felaktigt sätt i landet och nu var hela organisationens framtid i Argentina hotad. Biskop Felay berättar hur man i detta kritiska läge fick hjälp av kardinal Bergoglio, nuvarande påven. So the superior of the district went to see the cardinal Bergoglio at the time, and he explained the problem. And the Cardinal Bergoglio said, "No, it's clear. You are Catholic. You are Catholic. You're not schismatic. No. I am going to help you." And he did. He did. He took contact with Rome and he wrote a nice letter to the government in our favor. De här breven har aldrig tidigare publicerats. De visar hur påven agerade för att rädda det kontroversiella prästbrödraskapet i svallvågorna efter deras förintelseförnekande biskop. I det här brevet intygar påve Franciscus, då kardinal Bergoglio, att SSPX är på väg att bli en del i katolska kyrkan och ber regeringen att de ska skrivas in i registret över heliga samfund för att på så sätt kunna fortsätta sin verksamhet i landet. Och han skriver ytterligare ett brev där han intygar att SSPX fått religiöst tillstånd att etablera sig i Buenos Aires. Men då reagerar Vatikanens ambassadör i Argentina, som uppenbarligen inte är lika vänligt inställd till SSPX. Han skriver att det citat inte rör sig om en enhet som tillhör den romersk-katolska apostoliska kyrkan. The leftist government got a contradictory letter from the nuncio, kind of. And that was about the situation when he was elected pope. Till slut fick SSPX stanna i landet. Men breven visar på en unik konflikt där nuvarande påven gick emot Vatikanen för att rädda SSPX. Ines San Martin är journalist, verksam i Vatikanen och har noga följt förhandlingarna. I really expected the condemnation, and then it's the contrary which is happening. Hon är själv från Argentina, påvens hemland, och såg tidigt hur god relation han hade med SSPX. They are not ashamed of the fact that the Pope assists them with the good eye. And the Pope is not ashamed of, having a good eye when it comes to them. Are there things they don't agree with? Yes. Things that have to be addressed and resolved? Yes. But in a whole, there are souls there and they have to be reached out to. But obviously, Cardinal Bergoglio, today Pope Francis, and the SSPX has a long history together. Yes, there is a long history between the Pope and the society. Not all of it is good, not all of it is bad, and at the end of the day, the goal is reconciliation. Allt talar för att påven inom kort kommer få som han vill.
att SSPX blir en del av den stora katolska kyrkan. Det kontroversiella och ultrakonservativa prästbrödraskapet som under årtionden hade en förintelseförnekande biskop som låtit pedofilianklagade präster arbeta vidare och än idag fortsätter att mörka sanningen om de sexuella övergreppen mot barn. Combien de temps ça va encore continuer, ces histoires? C'est un scandale qui dure depuis 35 ans. Ouais. I expected that church, my church, to protect me. That's what I was taught that the church was there for. And I think that they failed me and my children. In particular, our priests failed me and my sons. Father, they go to Father, and Father either minimizes the situation or says, I'll take care of it. And as a good Catholic, you leave believing, I did the right thing. I told Father he's going to take care of it. Well, he doesn't. You were his superior for many years. Why did you let him continue work as a priest? You know he worked with children. Anders Arborelius, du är biskop för katolska kyrkan här i Sverige. Vad är din reaktion efter att ha sett de här 2 programmen? Det är alltid en chock och en sorg att se att det förekommer övergrepp på minderåriga. Och speciellt när det sker i kyrkliga kretsar där de borde kunna få skydd och hjälp känner man sig väldigt tagen och bedrövad att det kan förekomma. Och det här har vi ju hört och sett om katolska kyrkan så länge, nästan förföljs av de här anklagelserna. Och det har ju skett förnekelser och mörkläggning. Men att det alltjämt sker på det här sättet. Det är naturligtvis oerhört tråkigt och därför måste man ju ta itu med det. Och på något sätt är man tacksam att medierna påminner oss om att detta förekommer. När du ser det här Fader P, som vi kallar honom i Frankrike, fortfarande får ha med barn att göra ensam. Och exemplet i USA. Jo, och det är ju det som vi i katolska kyrkan då har försökt genomföra till fullo. Och om SSPX inte förstår det är det ju väldigt tragiskt att de måste ta bort dem från allt samröre med barn och unga. Ja, för man har ju egna rättegångar i kyrkan, men så blir det ingen polisanmälan. Man håller det liksom, de får fortsätta. Det är ju det som... Det är ju det vi har försökt göra, ta itu med, att det måste polisanmälas. Och det får vi väl också peka på den här rörelsen, att de måste också ta det här steget att göra det till en polissak. De här rättegångarna har ju skett med Vatikanens goda minne. Hur är det möjligt? Det är alltså den stora frågan, och det beror väl på vissa kulturskillnader i vissa länder att man då inte har gått vidare till polisen. Men i vårt stift har vi ju i vår beredskapsplan väldigt tydligt satt ifrån att man måste göra en polisanmälan så fort det finns en misstanke om övergrepp mot minderåriga. Den stora frågan efter de här 2 programmen är ju påven, den nuvarande påven Franciscus agerande. Han har ju i brev som vi tar upp, han vill få in dem i värmen igen inom den katolska kyrkan. Vi kan ju säga att de senaste påvarna har ju fört en dialog med den här rörelsen, eftersom man vill på något sätt se om det är möjligt att de kommer tillbaka. Och det har ju hela tiden då visat sig att hittills har det inte varit möjligt, eftersom de på olika sätt har satt sig till motvärn. Men det finns... Varför vill man ha in dem i värmen? Varför vill påven det? Som många av oss har uppfattat som en djup humanist och modern påven. Alltså påven för ju dialog med alla i hela världen. Och hans inställning är ju att man måste göra allt för att hitta enhet, även med dem som då tycks ha ställt sig utanför. Och på ett sätt kan det vara lättare att kontrollera en sådan grupp om den är inom kyrkan. Då måste de följa vissa regler. Då måste de följa, till exempel i den här frågan,
de riktlinjer som katolska kyrkan har gjort för. Men det är ju en gåta varför påven så aktivt stödjer. Han har ju brev när han var kardinal till och med stött Williamson och nu säger att de är en del av den katolska kyrkan. Det är naturligtvis något man ställer sig stora frågor om varför påven har gjort på detta sättet som ärkebiskop i Buenos Aires. Och det känner jag inte till den bakomliggande situationen i det landet. Men påven ser ju då som en brobyggare till hela världen kan man säga. Och då ser han väl detta också som en möjlighet att hjälpa dem att reda ut sitt förflutna och ta avstånd då från, ja, det finns också anklagelser om antisemitism. Det finns flera stora och allvarliga frågor som man då måste reda ut. Kan du vara kritisk mot påven? Alltså, påven är ofelbar i den egenskapen när han utlägger tron. Men i sitt handlande i vissa frågor finns det ju rätt att fråga sig varför gör påven så. Samtidigt vet vi ju inte hela bilden vad som ligger bakom det här och därför är det ju svårt att säga det ena eller det andra. Kommer du ta reda på det, hela bilden? Det är naturligtvis viktigt för oss nu att få reda på hela den här saken så att vi kan i vårt agerande här i Sverige veta hur vi går vidare. Frågan går ju ända till Rom. Det gör det ju och just de här förhandlingarna nu har ju förts under de olika påvarna och Francisco är ju känd då för att han vill vara barmhärtig mot syndare och man får väl se det i den bilden att han vill på något sätt hjälpa dem att bli av med sitt förflutna, men det är inte lätt. Ska man vara barmhärtig mot pedofiler? Det är ju den stora frågan. Ja. Och det förstår jag att just där går ibland gränsen. Pedofiler, och nu har vi ju terrorismen. Det kommer ju ungefär samtidigt det här. Så att det är den stora frågan. Ja. Är det inte en skam att den katolska kyrkan inte själva kan ta i de här frågorna? Det är naturligtvis för oss en djup sorg att säga att vi ibland inte riktigt har klarat av det här. Det får vi ju erkänna. Tack så mycket. Tack. Har du frågor att ställa om kvällens program så finner du oss på våra sociala medier. Missa inte nästa vecka av Uppdrag granskning med ett nytt spännande avslöjande. De är en av Sveriges största importörer av asiatisk mat. Det känns ju ganska hopplöst för de som har utsatts för detta. Men det som på utsidan ser bra ut är på insidan något helt annat.